Tusentals människor runt Riddarfjärden i Stockholm håller andan när det här händer. Det är lördagen den 3 juni under idrottsåret 1978. Det är den här dagen som är höjdpunkten på det innehållsrika jubileumsår då Riksidrottsförbundet fyller 75. Han som kom dalande från skyn och utan skador klarade landningen på Norstedts obekväma tak glömmer den säkert inte. För tiotusenden som besökte vattenfesten på Riddarfjärden blev det en mycket varierad föreställning värd att minnas. Alla vattenidrotter bidrog till det rika programmet och även mindre jordbundna varelser förnöjde jättepubliken runt stränderna och på södra bergen. Mycket givande var även mottagningen i stadshuset. Jordbruksminister Anders Dahlgren kom som trepartiregeringens utsände med en miljon i handen och Folksamdirektören Claes Back utnyttjade tillfället att dela ut 50 000 kronor till årets Folksamstipendiater. Som representant för dessa tackar ridsportens Jan Jönsson på det allra hjärtligaste. Bland mängder av utländska gåvor visar prins Bertil en urna från Idrottasamband Islands och här demonstrerar Karl Frithjofsson, Dansk Idrottsförbunds present. En av dagens höjdpunkter var jubileumsfesten i Stockholms stadion under medverkan av samtliga special- och distriktsförbund och med ett brett register idrott. Distriktens kurirstafett över 10x60 meter i den så kallade mjölkkannefinalen bjöd på ett vimmel av kämpande flickor och pojkar på innerplan. Och den här tävlingen vann laget från Östergötland till slut. Ett gäng småknattar från Bromma blev i en lekfull gymnastikuppvisning publikfavoriter. Men allra mest beundrad blev förstås en av dagens långväga gäster, den rumänska och olympiska mästarinnan Nadia Comăneci. Det var på det här redskapet som Nadia under OS i Montreal blev belönad med maximala 10 poäng av domarna. Ja, ni har bara att se, lära och njuta. Mycket beundrad blev också belgaren Rémi van Ophem som med strålande teknik och kämpaglöd vann rullstolsloppet över 800 meter och det på ny världsrekordtid 2:43,7. Och här får en skicklig idrottspojke i sin gren sin belöning av en av dagens hedersgäster. 1912 vann ett svenskt lag olympiaguldet i dragkamp efter en seg match mot Londons Bobbies. Nu var motståndarna en samling stronga män från Wales, men den här gången gick det inte lika bra. Britterna tog revansch efter 66 år. I ett 100-meterslopp för damer var uppmärksamheten riktad mot bana 4, Linda Haglund, och bana 5, östtyskan Monika Hamann. Det här var bara i början av en säsong som för Lindas del skulle bli den hittills främsta och krönas med silver i EM. Men trots att hon sätter svenskt rekord med 11:24 får hon denna solvarma junidag ge sig i finishen. Hamann vinner med 400-delar. Jubileumsfestligheterna i Stockholm avslutas i Blå hallen och där harangerades idrotten av landets främsta representanter. Runt borden satt över 1100 gäster bänkade. Det bjöds inte bara på gravlax och renstek till alkoholfritt fruktvin utan också på en uppvisning av fäktande musketörer. Och bland festligt dukade jubileumsbord fanns det också möjligheter till ett avancerat partibordtennis. Där såg man Stellan Bengtsson och Kjell Johansson motionera bort festmaten på ett sätt som bara de kan. Nu lämnar vi stadshuset i Stockholm och hamnar bland publiken vid centrikorten i Båstad. Ämnet är nu tennis av ett annat slag. De här benen har just kommit från London, där de vunnit Wimbledon för tredje gången. Inte för att man egentligen ska behöva påpeka det, men då är det här en fenomenal uppvisning i fötters förmåga, i fötters fart och i fötters fantasi. Kan ni lära er receptet är ni ju bara att gratulera.
När Björn Borg efter 2 års bortovaro klev in i vårt tennislandslag igen gick han obesegrad genom Davis Cup-matcher mot Irland, Jugoslavien, Spanien, Ungern och USA. Under säsong 1978 slog han Panatta i finalen om italienska mästerskapet, blev fransk mästare efter finalvinst mot Vilas och besegrade Connors i Wimbledon. Om du nu tror att det var mot Anna Nylander från Vällingby som Björn spelade i Båstad så tror du faktiskt inte riktigt rätt. Nej, Anna är invecklad i något helt annat. Hon spelar finalen i Kalle Anka Cup, en av många fina svenska aktiviteter i ungdomsidrott. Anna spelar i äldsta flickklassen för 14- och 15-åringar och hennes motspelare är Karin Anderholm från Ängelholm. I slutspelet i Kalle Anka Cup samlades 115 ungdomar från hela landet och gjorde upp om första prisen i 5 klasser. Från början deltog i den här tävlingen inte mindre än 12 000 pojkar och flickor från Ystad till Haparanda. Via distriktsfinalen gick det vidare till riksfinalen som för alla inblandade blev ett enda stort och trivsamt tennisäventyr. Ni undrar kanske vem som vann den här matchen. Jo, det gjorde Karin från Ängelholm. En annan kul lekstuga för idrottsungdom är på stan Cup som Dagens Nyheter ordnar för de som gillar fotboll. Innan den här turneringen nådde sin finaldag i Rålambshovsparken i Stockholm hade ett otal matcher spelats i ur och skur med inte mindre än 3000 inblandade. I slutmatchen för 10-åriga flickor möttes Tyresö i gult och Bollstanäs som spelade i gröna dräkter. Det blev en väldigt oviss kamp till en början, men i andra halvlek gjorde Tyresö 2 mål, båda genom Eva Karneholm. Eva är förresten en av den svenska ungdomsfotbollens stora målskyttar. Hon har i år svarat för 81 av sitt lags 185 fullträffar. När man sedan vet att Tyresö-flickorna tillåtit sina motståndare att göra bara 8 mål på 30 matcher, ja då förstår ni att Bollstanäs inte hade det särskilt lätt i det här sammanhanget. Laget förlorade också till slut med 0-2. I en något allvarligare drabbning mötte Sverige i maj månad Västtyskland på Solna fotbollsstadion. Den här matchen var för båda lagen en viktig bit i förberedelserna inför VM i Argentina. De regerande världsmästarna tog initiativet i spelöppningen. Rainer Bonhoff fick chansen genom en frispark nära straffområdet och Ronnie Hellström var utan möjlighet. Det hela börjar alltså med västtysk ledning. Vårt landslag hade kort innan slagit Östtyskland med 1-0 efter överraskande fint spel. Nu kommer melodin från den matchen sakta tillbaka och Thomas Sjöberg kvitterar. 1-1 blir halvtidsresultat och ett resultat med mer smak. Ju längre kampen sen pågick, desto bättre flöt det svenska spelet. Det hela utvecklar sig till en både välspelad och rolig match. Efter en hörna är Lie Larsson framme och Sverige leder med 2-1. I fortsättningen får Västtyskland allt mindre inflytande över spelet. Lie, som yrkesmässigt tjänar en västtysk klubb, blir planens dominerande spelare. Det blir också han som efter långa stunder av svenskt spelövertag gör matchens sista mål och fastställer en överraskande men välförtjänt svensk seger till 3-1. Men i VM går det sämre för båda lag. Vid Storforsplan i Farsta finns denna imponerande byggnad som allt mer börjar motsvara begreppet idrottens hus. Innan 1978 är slut är specialförbundens inflyttning slutförd. Då disponerar idrotten halva byggnaden, det vill säga RF, Sveriges olympiska kommitté och 30 specialförbund. En bland många som arbetat för att lösa idrottens gamla bostadsproblem är Riksidrottsförbundets direktör sedan 15 år, Bo Bengtsson. Under detta tak finns förstås redaktionen för svensk idrott, här representerad av herrar Björkqvist och Grönqvist. Tredje mannen är Evert Svensson, en av årets jubileumsansvariga. Samtidigt som RF fyllde 75 blev svensk idrott 50 år. Vi kanske märker skillnaden mellan då och nu. Hela 1978 var ett år i jubileets tecken och nu ska vi besöka Göteborg, närmare bestämt Skandinavien. Här liksom på hundratals andra platser var det fest och firande.
Den unga och mycket duktiga Annika Fritzén förtjuste sin hemmapublik. Hennes fristående gymnastik är redan av mycket hög klass. Frank Andersson var en annan av idrottens artister i Skandinavien. Typiskt för jubileumsårets aktiviteter är att kända som okända deltagit. Tusen jubileumstävlingar har stått på programmet. Alla 56 specialidrotterna har deltagit och alla 23 distrikten har varit berörda. Målsättningen var ju att jubileet skulle pågå hela året i hela landet och den har också infriats. Med 1 miljon i födelsedagspresent av regeringen och 5 miljoners vinst genom idrottslotteriet blev jubileumsåret dessutom en god affär, vilket kan vara värt att notera i tider av sviktande konjunkturer. Nu ger vi plats för Nelly Kim, rysk olympiamästarinna i fristående, en jubileumspresent till publiken i Skandinavien. Sällan har damfronten varit så stark i bredd och topp som under idrottsåret 1978. Här har vi hamnat mitt bland 329 huldror som startar 2-mila orienteringen, damernas motsvarighet till den berömda 10-mila tävlingen. Platsen är Fiskeså, sydväst om Rimbo i Roslagen. Månaden är maj och trängseln alldeles oerhörd. Många av lagen hade starka besättningar och alldeles särskilt IK Jarl från Rättvik. På inledningssträckan löpte Kerstin Åkerlund. Hon höll ett stadigt grepp om karta och kompass och växlade i en position strax efter det lag som tagit ledningen. Karin Rabe körde andra sträckan för Rättvikslaget. I sin egenskap av en av landets främsta höll hon ställningen perfekt och växlade 8 sekunder efter täten. På den tredje sträckan hade IK Jarl Annika Åkerlund, Kerstins äldre syster. När Annika hade kört sitt lopp var närmaste konkurrenten distanserad med över 3,5 minut. Saken var klar, menade experterna. Och nu tydde allt på det. Mitt ute på fjärde sträckan forcerar Eva Moberg och ingen trycker på. Eva sprang förresten in med segerkaveln i 2 mila även förra året. Då tävlade hon för Gävle OK. Landslagets Monica Andersson på slutsträckan. De första kontrollerna tar Monica lekande lätt. Men så börjar saker hända, hon småmissar och nervositeten kommer. Vid femte kontrollen är hennes ledning bara 5 sekunder. Men medan publiken vädrar sensation reder Monica upp situationen och håller på upploppet första platsen. Men favoritlaget från Rättvik hade så när förlorat mot flickorna från Ronneby OK. Det satte fin färg på en spännande tävling. Kristina Ranud från Skoghall i Värmland, känner du henne? Om inte ska du nu få veta att det här handlar om en av årets svenska idrottsöverraskningar. Hon blev 16 år i höst, men innan dess blev hon svensk mästarinna på cykel och inte bara det. När hon fick dispens att starta i den nordiska mästerskapen, där är gränsen 17 år, så vann hon även där 6-mila loppet. Yngst och bäst, skrev Dagens Nyheter om Kristina, som nu funderar på vad hon ska syssla med i det idrottsliv som börjat så fint. Cykel eller skridsko är frågan. Vad det lider får vi nog veta svaret. Många av Korpens entusiaster har redan valt sida. För dem är den gamla goda velocipeden den rätta medicinen när det gäller att skaffa kondition och motarbeta övervikt. Lidingökorpen har redan skaffat en tradition åt sina cyklister. För 8:e året i rad inbjöd man i höst till familjearrangemanget Lidingö runt på 2 hjul. Det var ett motionsvänligt konditionsprov över 32 kilometer som samlade rekordmånga deltagare. Inte mindre än 912 cyklade och trivdes, för det här var ju ingen tidtagning och ingen tävlingsstress. Nästa år siktar Rune Andersson och kompani på minst 1000 deltagare. Säkert blir de bönhörda. Säg mig, vore det här förresten inte något för dig, din klubb eller ditt samhälle? Tipset är serverat. Behöver du veta mer, ja då kan du anropa Lidingökorpen. Där har man förresten ett praktiskt motto som säger: alla vädertyper är bra cykelväder om man är rätt klädd. Alla vädertyper är emellertid inte bra seglingsväder.
Det fick kanotseglarna vid sitt VM i Hjälmaren erfara. Inte en sekundmeter så långt ögat nådde. Ja, vad gör en seglare då? Jo, väntar, väntar och återväntar. När det blåste upp kom chansen till Martin Gullberg från Strandlidens båtklubb i Vällingby. Denne 23-åring blev årets världsmästare i tävlan mot amerikaner, britter och västtyskar. Sverige har en mycket fin internationell position i den här sporten, kämpar ofta om tätplatserna. Och farkosterna bygger ofta pojkarna själva. Det är nämligen en alldeles särskild sorts entusiaster det här. Lördagen den 17 juni är det dags för Grand Prix of Sweden. För 60 året i följd är Scandinavian Raceway i Anderstorp i blickpunkten. Världens ledande Formel 1-förare har startat sin dånande kamp över 70 varv eller mer än 28 mil. Där är den regerande världsmästaren Niki Lauda i sin Brabham med nummer 1. Där är den blivande världsmästaren Mario Andretti med nummer 5. Där är hans märkeskamrat och svåraste konkurrent under säsongen hemmapublikens storfavorit, Ronnie Peterson i bil nummer 6. Andretti tar ledningen före Lauda och 50 000 människor bevittnar kampen. Efter ett depåbesök på 11:e varvet kliver Ronnie in i huvudrollen. Från den 17:e plats börjar han hämta in sina konkurrenter. Andretti bryter och Lauda övertar hans ledning. Ronnie passerar den ena efter den andra. Åt Lauda kan han ingenting göra. Österrikaren vinner klart. I kampen om andra platsen förlorar Ronnie med en knapp billängd till italienaren Patrese. Ingen anade då att detta lopp var Ronnie Petterssons sista inför svensk motorpublik. Han visste riskerna med sin sport. Han tog dem och han blev ett offer för dem. Som idrottsman och människa minns vi honom som ett föredöme. Nu är vi på det alpina VM:et. Ja, ni vet utgångsläget. Jag behöver inte säga någonting. Och som vi minns räckte detta till en klar seger och ett världsmästerskap i slalom. Där är ingen var i väg. Inte så fort nu från början. Håll dig i skinnet. Oh ja. Han åkte ganska fort där. Men där fick han ett visst stopp. Och nu börjar rytmen komma, va? Och nu har han tempo. Men akta dig så du inte kommer för långt fram på skidorna. 24.91 är den bästa. 900 delar bättre. Och nu har han avverkat den svåraste delen av banan. Och nu kör han fort. Vansinnigt fort kör han. Och där har jag honom på 39 sekunder precis. Och i mål på 47.98. Och då får Gross göra 47.98 plus 27. Han får göra 48 och 25. Nu tittar vi på storslalom. Lindy Sommel som har gjort årets insats hittills för sin del i storslalom. Och så Ingemar. Som har fin tempo. Som satsar. Som har nu passerat den svåraste delen. Och som nu går ner i det något lugnare avsnittet. Och som driver på med sin fantastiska knäställning. Ger han hela tiden skidorna den fart de ska ha. Och snart är han framme i mellantiden. 58.10. Jämför också med 58.27 som är filmär. Efter 7, 80 och 9. Vad säger ni? Oj, inte för mycket nu. Nu är det tempo. Det är Ingemar körning. Hoppas han har tungan rätt i mun. Och att han nu visar att han är på nytt i att räkna med i den här branschen. Jag tror det håller! Ja visst höll det. Summa summarum två skidhistoriska VM-titlar. Från Garmisch till Lahtis och 5 milen. Och Sven-Åke Lundbäck kommer att få
en seger på cirka 50 sekunder i det här loppet. Vi ser alltså den olympiske 15 kilometers vinnaren i Sapporo 1972. Vi ser tremilssegraren i Faluns svenska skidspel 1975. Vi ser Holmenkollen-vinnaren årgång 1976, då på 50 kilometer. I vinter har Sten-Åke Lundbäck vunnit en internationell seger. Den vann han på 15 kilometer i Reitenbinken. Och nu är han just där, världsmästare på 50 kilometer 1978. För Thomas Wassberg gick planerna på ett deltagande i VM om intet. I ett bilmissöde skadade han sitt knä allvarligt. Istället för Lahtis, där han vintern innan tillhörde de mest uppmärksammade, blev det Karolinska sjukhuset. En del av idrottens pengar går till idrottens forskningsråd som är knutet till Riksidrottsförbundet. Inom det rådet och inom den svenska läkarkåren för övrigt finns läkare intresserade av att med nya metoder hjälpa drabbade idrottsmän. Tack vare en ny typ delat gipsförband, framtaget av läkare genom medel från forskningsrådet, kom Thomas efter sin olycka ovanligt snabbt på skidor igen. Den skada han ådrog sig vid olyckan var av sådant slag att det normalt skulle ha krävt ett helt år för att läkas fullständigt. Nu fick han en sådan hjälp att han efter ett par månader långsamt kunde återuppta träningen. Och efter ett halvår var han helt återställd, kunde träna som vanligt igen och i full utsträckning. Exemplet pekar på vikten av ett vidgat samarbete mellan läkare och idrottsman. Pengarna till idrottens forskningsråd blir på längre sikt till nytta för hela samhället. En kille som har blivit stora stafetter tillhör skidsportens höjdpunkter. När VM-stafetten gick loss med 14 lag från tre världsdelar höll publiken i Lahtis skidstadion andan. Hur skulle det här sluta? För alla skidvänner är det ett axiom att i en stafett kan allt hända. För Sverige startar Sven-Åke Lundbäck. Han är en av startfältets allra mest rutinerade och det känns tryggt. Och Sven-Åke är den första över mållinjen efter en mil. Finland går till ledning på andra sträckan. Men här gör Christer Johansson en insats som ger honom högsta betyg. Loppet blir en helnordisk uppgörelse. Tommy Lindby är för det svenska laget den perfekte mannen på tredje sträckan. Han går in för att hålla sin position och han lyckas. Han skickar iväg Thomas Magnusson tätt bakom finländaren Pitkänen. Norrmännen var nu avhängda, kampen koncentrerad till Sverige och Finland som den var senast Sverige vann för 14 år sedan. Precis som jag tänkt mig. Och han springer och han tar direkt och meter. Det blir lucka. Det blir lucka direkt. Precis. Ja, och Pitkänen ger sig. Såg ni? Han gav sig. Inne i skidstadion fullbordas triumfen. Med 50 meters försprång nalkas Thomas Magnusson målet i sitt sista stora triumflopp under karriären. VM-stafetten i Lahtis blev en av det svenska idrottsårets stora stunder. Finland med Matti Pitkänen kämpade fint och blev slaget med 12 sekunder.